Mira är tillbaks och här är jag. Och det betyder bara en sak. Mira, vad betyder det? Vloggar! Vloggarna är tillbaka! De vill presentera er för en person som ni kommer se framöver. Johanna. Hej Johanna. Hör, vi måste tanka. Ja, nu ska vi tanka. Känns det inte lika tungt i Sverige? Jag är faktiskt med. Ja, vi ska göra en Santa Monica bil nu. Hallå! Hallå! Ja, det är faktiskt Sandra. Ja. Alltså. Vloggen, det är vlogg. Va? Hej Alex. Jo. Hallå. Dansa. Danny. Dansa. Visa dem hur man gör. Nej, det gör inte. Och du körde på sidan. Ja, mycket. Det här var ju bättre. Alltså. Så är jag Mira. Vi letar efter snäckor på stranden. Alla hjälper till. Här har vi hittat. Sitt. Vi tänkte samla krafter och gå ner till gymmet. Hatten. Nu är vi på gymmet. What's your name? My name is Mira. What's your name? My name is Johanna. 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 We're sitting in our apartment. What? Nu tog jag som kameler. Det är så dåligt. Jag måste ju mjuka till dem nu. Nej, du kan inte tugga. Jag måste värma upp lite. Du lever inte upp till oss. Nej, det är riktigt. Have this one girl completely naked. Drink and smoke my weed. Hallå! Vad händer med dokumentären? Nej, men här är den. Alla är tillbaka nu, vad fan. Återförenade. Återförenade. Presenterade du liknar någon från Hollywood. Backet som en himmel.